Hej, ni får ursäkta i denna videon att jag är lite seg och att jag är väldigt snuvig. Jag har råkat på en förkylning nämligen. Det började redan i fredags, tror jag det var. Sen igår kände jag av det, men det var inte så farligt. Sen under natten har det blivit mycket värre, eller värre i alla fall. Om ni undrar så ligger jag i en säng just nu och det är första gången jag gör en video när jag ligger i en säng. Men jag kände att det var några grejer i mitt hjärta jag ville tala om. Idag egentligen, jag är lite nere på grund av det, men egentligen skulle jag åkt iväg och predikat med en broder i Kristus. Om du ser denna videon, jag ser fram emot att predika med dig. Men det får bli nästa helg som planerat. Men i vilket fall. Jag behöver nog vila idag. Och jag har börjat praktik från min skola. Som jag går på nu i flera veckor i rad. Jag missade fredagen, var där måndag till torsdag. Det var första veckan. Så jag missade sista dagen första veckan. Känns inte bra. Imorgon är det måndag. Jag vet inte om jag kommer kunna gå då. Be gärna att jag sover gott på natten nu i natt. Jag har sovit dåligt några nätter. Kan bero dels på förkylningen och så. Jag vet inte. Men i vilket fall, be att jag blir bra så fort som möjligt. Och sen, om det är lång tid efter du ser denna videon, när jag förhoppningsvis är frisk och lever, så har jag några bönämnen jag gärna vill ta upp och en sak till jag ska ta upp i denna videon. Jag ska försöka inte prata för länge. Jag känner mig som sagt seg, väldigt trött och men jag behöver kristnas böner där ute. Be gärna om följande. Det finns mycket mer jag skulle vilja att folk ber om. Jag har bett många redan om det. Och jag har bett om vissa saker redan här på YouTube. Men jag gör det igen. Det står i Bibeln att be liksom oavbrutet. Liksom be inte en gång om en sak, utan be flera gånger. Ett, be för att min familj och släkt finner Jesus. Be att de förstår att de måste följa Jesus. Be att jag inte dör innan Jesus har gett mig den slutliga varningen om att jag måste bli 100% lydig till honom. För då kommer jag bli det. Jag kommer gå in. Jag kommer gå tillbaka till Jesus och stanna där för resten av mitt liv. Jag kommer föra så många människor till Jesus så det är inte klokt. För jag kommer predika till varenda person jag kan. Jag kommer bli en riktig soldat för Jesus. Men just nu är jag smuts i Jesus ögon. Till största del. För att jag lyder honom inte helt och hållet. Och jag svär ibland och så vidare. Och sånt liksom. Liksom det har synd föder synd om jag säger så. Om man faller tillbaka från olydnaden till att inte lyda Jesus så är det lätt att falla i en synd. Och om man faller i en synd så vet man att man är dömd till helvetet om man dör i det läget. Och då är det lätt att skita i det andra och synda som sjutton. Så är det. Jesus har gett mig så många varningar så det är inte klokt i drömmar. Att han kommer lämna mig snart. Att det finns stor risk att jag dör. Bland annat har hjärtattack eller stroke. Och av annat, jag går inte in på det. Men be att jag inte dör
innan jag har fått den slutliga varningen från Jesus. Den kommer snart, har Jesus fått mig att veta i en dröm, bland annat. Men när den kommer och när snart är i Guds ögon vet jag inte. Om det är dagar, veckor, månader eller ett år till exempel. Jag vet inte när snart är. Jag har redan börjat lida Jesus mer än vad jag gjorde förra veckan till exempel och tidigare ett tag. Tidigast idag, jag var tvungen att gå ut och köpa lite mat, det var slut. Då postade jag några brev. Bland annat till en kändis. Om du ser denna videon, du vet kanske vem du är. Du var med i en bra serie som jag såg, jag skrev det i brevet. Men i vilket fall, Jesus sa att jag skulle skriva ett brev till henne. Men i vilket fall, jag orkar inte predika idag när jag var ute för att jag känner mig dålig. Och egentligen som sagt så skulle jag åkt iväg och predikat med en broder i Kristus. Men det får bli nästa helg som planerat. Be gärna att varje gång jag predikar att jag är totalt uppfylld av helige anden och att jag vet vad jag ska säga. Och att, ja, jag vet att hittills, men det skadar inte att be om det ändå. Och be att jag vill tala om en sak. Jag kommer göra ett vittnesbörd. Om jag kommer in i ljuset igen till Jesus till fullo, så kommer jag göra ett vittnesbörd. Exponera Satan mer än vad jag har gjort på vissa sätt. Om egna erfarenheter med Satan som jag har haft de senaste en längre tid nu. Bara för att Jesus har släppt in Satan i mitt liv. Satan har erbjudit mig världen, om man säger så. Satan är lögnens fader, men kolla bara på hur många som får saker från Satan. Och jag kan erkänna att det är en sak som jag föll i synd, om man säger så. Så att det var en gåva jag fick från Satan. Så jag vet att det är på riktigt. Satan kan ge saker. Han gav mig guidning och jag fick det jag ville ha. Det var en synd. Jag kommer berätta mer om det längre fram. När jag är inne i ljuset hos Jesus. När jag inte längre har någon kontakt med Satan. Så ligger det till. Det kan hända att jag tog bort ljudet nu när jag pratade. Men det är för att jag vill inte få massa psyktanter efter mig. Bara för att jag har insett och förstått att Jesus är Gud och Satan är djävulen. Och de finns på riktigt. Och man kan få en personlig relation med båda. Så är det. Man kan få en personlig relation med båda. Så om ni inte hörde när jag pratade lite där, så är det för att jag vill inte ha någon psyktant som jobbar sig mot mig och säger: du är schizofren, eller du har psykos eller något sånt. Nej, jag lever i verkligheten. Jag har funnit sanningen, Jesus Kristus. Jag vet att djävulen finns. Så ligger det till. Och ni i alla fall, be att Gud uppenbarar för mig vem den rätta frun är för mig. Annars får jag leva som Paulus och vara singel. Jag skulle klara det, tror jag. Tidigare sa jag att jag inte skulle klara det, men jag tror jag börjar tänka så mycket mer på himlen att jag tror jag skulle klara ett sånt liv och leva singel hela livet och bara leva för Gud och
sköta mitt arbete som Jesus har sagt till mig vad det är för någonting. Jesus leder mig i mitt liv. Men jag behöver en bekräftelse. Jag tror jag vet en tjej som jag är intresserad av, som jag vill ha. Eller jag vet att jag är intresserad av henne, men jag tror att hon kan vara den rätta. Men jag måste veta från Jesus. Och det är på grund av några olika anledningar. För jag vill inte gå in i en relation med en tjej som sen visar sig vara helt fel. Och kanske förstöra min relation med Jesus. Jag går inte in mer på det, men be för mig om den saken också. Sen, be för mig att Jesus har fortsatt tålamod med mig, som sagt, det sa jag. Att jag inte dör innan den slutliga varningen. Be för mig att jag finner många predikanter där ute som är villiga att gå ut och predika ordet. Jag kan gå ut själv, men det är alltid roligt och lärorikt och kul att gå ut med andra. Be för mig att, nu börjar denna videon bli lite lång, men jag ska snart sluta. Be för mig att om jag har skadat mig själv på något sätt, om jag har gjort så att jag inte är liksom fullt frisk i hjärtat till exempel, eller någonting på grund av dåraktigheter jag har gjort vissa stunder. Så låt Jesus tala om det till mig. Så att jag vet om jag måste till exempel söka sjukvård eller någonting. Ja, det var det jag skulle säga. Gud välsigne er.